Det jobbigaste för vissa förare var ju att vägen var så fruktansvärt rak i alla fall. Jag tror det var bara var en sväng på hela sträckan på 300 mil. Så det är klart att sitta och småjustera och köra rakt fram i fyra timmar. Det, det kräver nog lite tålamod. Hallå hallå! Hallå hallå! Hur är läget? Det är bra. Det, det regnar inte. Och vi är i Göteborg så det är positivt. <laughs> ja, verkligen! Hörru, vad gör ni här? Ja, ja, vi är på Chalmers, eh, ja, en byggnad här i vår verkstad kan man väl säga. Ja, där vi har vår bil och vår bil är en solcellsdriven bil. Den ser väldigt konstig ut. Den har massa solceller på sig och väldigt konstig form. Den är gjord för att tävla i Australien så vi spenderar ja, ett år på att designa och ett halvår på att bygga bilen kan man väl säga. Sen åker vi ner till Australien och så tävlar vi i Australien mot Ungefär 50 andra olika universitet från över hela världen. Det är roligt. Ja, det är, alltså, det är jätteintensivt men det är jättegivande. Man får lära sig otroligt mycket. Reglementet släpps i mars eller april året innan tävlingen går. Då. Så vi var och tävlade 2023 så vi börjar i mars 2022 och höll på då i 15 månader. Så vi börjar tillverka bilen 13 december 2022 och det är inte bara jag som bygger då, utan det är ju alla i laget. Vi är ungefär 40 personer i laget totalt, men här har vi fyra andra som var med också i laget som håller på med sina egna specifika komponenter. Så det är inte kanske man märker kanske inte av att saker händer och sen helt plötsligt så har du en helt ny komponent. Men då har någon lagt ner alla sina timmar på andra platser. Eftersom vi är så många så delar man ju verkligen upp det. Det handlar om att jobba tillsammans. för att liksom komma till det slutmålet i Australien. Men vi kanske kan prata lite mer om bilen och tävlingen som vi är med och tävlar. Det är en tävling som går vartannat år och har hållit på sedan ja, tidigt 90 tal Körde de första tävlingen och då var det liksom stora företag som jag tror Honda har varit med. Ford har varit med och tävlat och tillverkat konceptbilar för detta. Nu har det mer trendat mot att det är studentlag och universitetslag som är med och tävlar och bygger en egen bil för att tävla i den här tävlingen. utgår att Man ska köra från Darwin som är ja, det norraste territoriet i Australien och sen att man ska köra till Adelaide. Det är en sträcka på ungefär 3022 kilometer Oj, ganska långt och den ska man köra på enda solenergi. Mm. Så man börjar tävlingen med ett fullt batteri och sen är det bara solenergi. Allt du får in från solen är det du får använda för resten av tävlingen. Hur gick det för er? Då? Det gick väldigt bra. Vi kom 2764 kilometer vilket är väldigt bra. Tidigare tävling så kom vi bara 600 kilometer. Vi ser det som ett väldigt steg framåt. Den första dagen så hade vi ett elhaveri och elhaveriet gjorde att vi stod stilla i tre timmar. Det gjorde att vi släpade bakom hela tiden. Men efter elhaveriet och när vi hade fixat det så körde bilen helt felfritt resterande tiden av tävlingen. Så hade vi haft lite mer tid, några timmar till så tror jag att vi hade lyckats gå i mål. Men det var det. Man kan bara lära sig av det vi gjorde och bli bättre för nästa gång. Jag har varit med på väldigt mycket tillverkningsmässigt, men jag har inte designat någonting. Jag har mest lagt fokus på att få bilen både fram och tillbaka från Australien. Ja, vi började i CAD och massa olika simuleringsprogram så vi hade en prototyp på själva karossen där vi kollade mycket på hur luftflöden och sånt fungerar. Så jag satt på dagarna och kaddade. och sen hade vi fyra grabbar som satt på kvällarna och gjorde simuleringar och sen pratade vi ihop oss lite om hur luftflödet går luftflödet? Är det någonstans det blir turbulent? Vart får vi mycket motstånd? Och sen var det bara trial and error i princip. Därifrån så fräste vi formar. Sen var vi ett gäng som åkte ner till Nevs i tre veckor och slipade de här formarna för att sen kunna gjuta själva formen som vi la kompositen i sen för att få den faktiskt färdiga bilen. Då. Så vi har varit ungefär 20 personer genom det här projektet som har jobbat på att bara få ihop all komposit. För det är ju största delen på bilen. Det är ett enormt stort jobb. Väldigt många sliptimmar. Folk har verkligen slitit för att få ihop det och det var här man såg vad alla i laget verkligen gick för. Det var grymt häftigt att se hur många som ställde upp på sena kvällar och som faktiskt kommer ihop och hjälpte till för att få ihop eh, karossen till slut. Då. Eh, när vi gjort eh, karossen så gjorde vi allting i två delar och det ena är solpanelen som är gjutet i ett stycke och så hela den här underdelen som är gjutet i ett. Vi använde oss av core för att få upp eh, styrheten. som vi kan se här. I, här har vi sågat ut för att få kylning på solpanelerna och då ser man först det inre lagret med kolfiber och sen det här frigolit materialet. Då som kallas för Core och så det yttre kompositmaterialet. Och jag har designat själva aeroskalet. då, så det man ser utåt, lampor och sånt integrerar det på ett rimligt sätt. Får det att funka med alla reglementen och regler i Australien. För vi besiktar ju in den här bilen så alla sådana delar är ju väldigt viktigt att det blir rätt. Vad har du gjort för någonting? Ja, jag håller inte bara på med eldrivna fordon utan jag pillar lite med lite andra fordon på fritiden också. Då var det en sån drift trike med motor på i bak som fick lite gashäng på den och så var det bara att hitta mjukaste väggen jag kunde hitta och så ta den med båda fötterna. Så att jag har spräckt båda hälarna faktiskt. Aj! Ja, det var inte jättebekvämt då. Men den är lite bättre än andra så jag kan ändå stödja mig lite grann på, på högerfoten. Där. Så det, men det, det är en annan video. Jag har ju designat stålrörsramen i bilen. Då. Reglementet kräver att man ska ha en ockupantsel kallas det, så en strukturell bit av bilen som ska skydda föraren vid en krasch. Så allt det blåa man ser ungefär är ju det strukturella och gjort i, i stålrör då, från SSAB Ducol R8 kallas det. Så det har varit väldigt mycket simulering också. för Allting ska ju klara en krock. I reglementet står det vilka krafter och sånt allting ska klara. Jag började i alla fall när jag designade ramen. Var att Det finns några mått som är satta. Vi bestämde julbasen ganska tidigt så det hade vi liksom som riktlinjer. Men resten var liksom att man fick prata med varandra det största jobbet som jag hade var ju att allt skulle få plats på bilen. Jag designade ramen och hjälpte till att bygga den. Men sen så är ju du faktiskt. Du har ju svetsat allting. För allting är gjort här på, på skolan. Så ramen är byggd av Ducoll R8 -rör. Det är SSABs legering som används till många dragracing bilar och annan motorsport där man fortfarande använder rörramar. Då. Så jag har varit med väldigt mycket i tillverkningen. Jag har varit med lite i designfasen också och det gäller egentligen allt. Man ser som i metall har jag varit med och pillat på lite. Allt som är inuti bilen har jag anpassat för att göra ett så dynamiskt skal alltså som möjligt helt enkelt. Ja, jag har jobbat mest med hjulupphängningen i fram. En ganska okonventionell variant eftersom att bilen är optimerad så mycket på bredden på grund av luftmotstånd så har vi minskat ner spårvidden så mycket vi kan. Och sen har vi i princip då satt ihop hjulen så tätt det bara går men fortfarande följa kraven om hur mycket man ska kunna svänga. För det finns det reglementeskrav på, på hur mycket man ska kunna svänga. Då. En ganska stor utmaning att optimera det man kallar då, som är hur länkagen sitter relativt varandra och de är optimerade för Både rullmotstånd då, och sen är det också väldigt viktigt att eh, bilen är stabil på vägen för man ska ändå sitta ganska länge i den här bilen. och vill man inte att den är spårkänslig eller inte heller för obekväm eftersom man ska sitta länge. Det är redan en obekväm bil så att går det att få lite komfort i bilen så är det skönt för föraren. Så att Den är optimerad för att vara stabil men också lägsta möjliga rullmotstånd så man vill minimera alla former av vinkelförändringar på hjulen som gör att hjulet liksom gnider sig mot vägbanan för det ökade motståndet. Då. Så är allting justerbart här med, med vantskruv. Så gjort en väldigt, väldigt noggrann hjulinställning. Mer noggrant än vad de gör på en vanlig personbil för att få dem så parallella som möjligt. Så under den här blåten så går de nedre armarna. De går hela vägen in hit då. den övre är ju då väldigt kort. Den har vi också varit tvungna att flyt flytta in lite i chassit här så att den ligger ovanför benen för annars har det blivit väldigt kort där och det är okej okay i det här sammanhanget då för att vi har kompenserat det är med en väldigt, väldigt hög upright som den här komponenten kallas. då. Så då jämnar ut sig vinkelförändringarna som blir av längdskillnaden på länkarmarna. Då. Ja, svingen i bak då är ju egentligen som en motorcykel helt enkelt och den är ju optimerad för att vara ganska styv då. tåla de lasterna som den ska utsättas för. Och Det är samma här som är för framvagnen att man vill inte ha några liksom vinkelförändringar på hjul och sånt. För allt sånt är ju förlust helt enkelt. Och När det kommer till bromsar så har vi ju utvecklat ett system för att inte ha någon brake drag. och det är ju någonting man vinner på väldigt mycket. För om bromsbeläggen ligger på så drar det väldigt mycket energi och det syns väldigt tydligt i telemetridatan som vi får i våra skärmar i bilarna. Så det vill man undvika. Och samma i fram har vi också. Ett bromssystem som inte är genom drag överhuvudtaget. Bromsskivorna är också hemmatillverkade. De är gjorda av Hardox high temp plåt från SSAB. De är vattenskärda och sen är de planslipade. Hjulnaverna är gjorda med väldigt hög prestation så att vi ska kunna få väldigt låg rullmotstånd. Så det är viktigt att få tyngdpunkten främst långt ner men också långt fram. För när den är tre hjul då så vill den ju lättare välta över bakhjulet än hjulan. Det vet ju du som kör Reliant att det är väldigt lätt. <laughs> Förarna har de ju lite reglamenten på också. De har en minimumvikt på ungefär 80 kilo. Har man en förare som väger mindre än 80 kilo så måste man ha med balast. De här korgarna här, det är sådana båtförvaringskorgar från Biltema som man får sandsäckar av tävlingen för att kunna stoppa i. Då. De här är blyvikter så såna har vi haft då för att tynga ner föraren. Men de väger ändå en del. Det är ungefär en kg eh, kilo här, i alla fall. Vi hade ju en förare som var ganska lätt och för honom blev det väldigt jobbigt för han fick ju bära runt med ungefär en 20 kilo när han skulle bilen. Och, och, och den vikten måste man ju ha med ur bilen varje gång man stannar. Ja, exakt. Och liksom är man, väger man 60 kilo då, då blir det ju jobbigare att bära mycket. Så det är inte alltid positivt att väga lite som solbilsförare. De som kör inte här idag tyvärr, det är ju helg nu. Vi är ju klara med tävlingen så många har ju liksom. Börjat med andra grejer och ingenjörer på andra ställen. Men de brukar ungefär se ut som allt där. Eh, de får inte, man får inte vara för lång, absolut inte för bred. Eh, Sten, han som hade designat eh, bodyn som ni ser på andra ställen i videon. Han är alldeles för bred. Han kommer inte igenom hålet. Eh, Kanapéhålet. Jag gör inte heller det. Eh, jag får inte heller köra. Man behöver vara lite av en atlet för att komma i den här bilen. Men när man kommer ner så sitter man allt gött faktiskt. Ungefär så. Så här sitter man som i en kuvös ungefär. <laughs> ja, man är ganska nöjd att man satt i en High Ace buss med AC och inte i den här i 40 graders värme i alla fall. Vad hade ni för tid för att ta er in och ut? Då? 14 sekunder. 14 sekunder? Ja, det är max. Så annars är den inte regelmässig. Det jobbigaste för vissa förare var ju att vägen var så fruktansvärt rak i alla fall. Jag tror det var bara var en sväng på hela sträckan på 300 mil. Så det är klart att sitta och småjustera och köra rakt fram i fyra timmar. Det kräver nog lite tålamod. Nu är vi på toppsidan av, av vår bil. Det är det vi kallar för solplanet. Så det man ser här är laminerade solceller och det är ungefär 4 kvadratmeter eller väldigt nära 4 kvadratmeter, vilket är max vad man får ha i den klassen vi tävlar i. Vi hade lite misskommunikation med vår leverantör och fick inte riktigt det vi blev lovade. Så cellerna inuti laminatet är lite större än vad de sa och därför var vi tvungna att ta bort den sektionen här och det är därför den är överdragen. Vi kom precis över och eftersom solpaneler funkar i segment liksom, så täcker man den ena så sänker man den strömmen vi får ut totalt i hela det här systemet Och är vi tvungna att ta bort en hel grupp. Man kan liksom inte bara täcka en panel. Solplanet och panelerna är inkopplade i olika segment. Det har vi baserat på hur solen rör sig. Så när vi har simulerat det så har vi kunnat se ungefär hur kanopen skuggar och hur träd och sånt ligger. Så då har vi delat upp det så att sidorna här är två egna och sen i fram ett och så i bak ett för bakänden är i princip aldrig täckt. Men när solen är på väg upp och ner och man får den från sidan på kanopen, så täcker det ju stora delar av de här panelerna på sidan. Då. Så det är väldigt viktigt att ha i åtanke när man gör en sån här grej. Det är sånt man inte tänker på från början, men som vi har kommit fram över tid att det är väldigt, väldigt viktigt och planera hur segmenten ska vara uppdelade. Om någon skulle tappa någonting eller vi skulle få en skada på en panel då byter vi hela det segmentet som den sitter på liksom. så alla sladdar och allting går ner till ellådan under sätet där de går ihop med batterierna. Men vad är det för batterier på den här? då? Eh, ja, de är ju egenkonstruerade. Vi har inte gjort cellerna själva, men eh, från cell och till komplett batteripack. Då. Vi har ett splittat batteripack, en modul på varsin sida föraren och det är väl ungefär 5 kWh Så det räcker ju inte för att köra 3000 km. Så att man förlitar sig främst på solcellerna och man förlitar sig helt på solcellerna. Men man behöver batteriet emellan för att eh, det varierar ju inputen från solcellerna. Då, då behöver man batteriet som buffertzon. Ja, man får ju jämna ut liksom. Eh, oftast ligger man ju när det är hög sol så ligger man ju under mm. energi när man får in och sen när det är låg sol så ligger man ju över. Batterierna är ju mest för att jämna ut liksom den kraften man kan få ut. Och dessutom en anledning varför man kan tilta upp solplanet så här är ju för när Solen går ner på kvällen så blir solvinkeln lägre. Då vill man ju kunna matcha det med just solplanet. Då. På morgonen så tilltar man ju upp solplanet och laddade fram till att vi skulle köra klockan åtta på morgonen. Vi gick väl upp vid fem och så förberedde allting. Kopplade in batterierna så vi kunde ladda helt enkelt på morgonen och samma på kvällen. då. Det är ju väldigt hårt att man får absolut inte ladda batterierna med något annat än solenergi. Efter scrutineringen så bomberar man ju batterierna så får man inte röra dem mer än så. Liksom. Så det är väldigt mycket kontroll på allting sånt så att man inte, inte kan fuska. Liksom. Så det är lite kul. Sen själva ratten är byggd. Det är en kolfiberskiva som är vattenskuren. vattenskuren ja. Och sen så är det ju 3D printade delar som är fastskruvade i den. Och där har man ju utgått ifrån de viktiga funktionerna som man dels behöver ha för reglementet, men även sånt som kan vara väldigt användarvänligt under tävlingen. Till exempel som att kunna skicka meddelanden till följebilarna via telemetri istället för att behöva svara för det kan vara väldigt svårt. i... Dels är det väldigt trångt i bilen och det är väldigt varmt så då kan det vara bra att kunna bekräfta grejer och så ifrån ratten istället för att behöva säga det. Och Det är också väldigt knaper kommunikationsmöjlighet för det låter väldigt mycket, väldigt mycket ljud så det kan vara smidigt att ha sådana grejer också. En paddel här har vi för att gasa med och en har vi för regenerativ bromsning. Då. Så i nedförsbackar till exempel när man vill sänka hastigheten så använder man ju i första hand eh, regenerativ bromsning då, som man kan upp batterierna med den energin. Så man vill ju absolut inte använda bromsarna för det är ju ren förlust. Det blir bara värmeenergi. Liksom. Bilen har ju även farthållare. Det är en sån väldigt stor grej att man vill gärna köra på farthållare för att det ska vara så bekvämt som möjligt. För elförbrukningen. Och det är något Elgruppen jobbade väldigt mycket med och utveckla en farthållare som inte Ligger och små och kompenserar hela tiden för det är ju också något som drar väldigt mycket ström. Då. Däcken är ju från Bridgestone så de här däcken är ju egentligen utvecklade enbart för den här tävlingen. Under tävlingen så för vi loggar på varje däck så vi märker upp alla däck och, och så kopplar vi ihop det med ett nummer då, som i en logg så de kan följa upp vilket däck som har suttit vart och hur det har slitits helt enkelt. Ja, de är också väldigt känsliga för det är extremt tunt gummi eh, i dem om man jämför med ett vanligt bildäck och sen eh, väldigt högt däcktryck. Då. Det är lätt att få punka på grus i Australien. Då. Och I och med att vi hade så tajt eh, tidsspann hela tiden till nästa kontrollstopp så eh, vi, hade vi inte haft tid för en punka. Så vi var ju väldigt noga med hur vi körde på vägen, att man inte kör ner gropar och grejer som kan att man får punka. Då. För det hade ju gjort att vi inte hade kommit fram till nästa kontrollstopp. Och den ledbilen som körde i förväg och reka sånt där. De körde några kilometer framför. Det är också ett problem av Australien att de har hutlöst mycket döda känggrus på vägen. Och sprängda däck. Eh, och sprängda däck. Så att eh, de som satte den ledbilen och de fick. Eh, de körde i förväg och så kom den en död så fick de helt enkelt hoppa ut och dra den av vägen så att eh, solbilen inte skulle behöva väja för den. Då. Men vad hade ni för väder? då? Tävlingen var ju mest sol var det ju. Men sen var det ju inte direkt vädret i sig som var problemet. Utan det var mycket skogsbränder ändå. Då blev det ganska disigt. Det var ju en dag som det var helt grått på himlen och vi fick in väldigt lite energi. Man kan ju inte riktigt eh, förutbestämma vädret. Det är väldigt svårt att veta exakt hur det kommer vara och det kan påverka väldigt mycket tävlingsresultatet. Temperaturen skiftade ganska kraftigt också från när man var i norra Australien. Då var det ungefär en... Ja, 38 grader liksom på dagen. Ja. Så det var och varmt, varmt dygnet runt. Och så är det väldigt fuktigt så det var ju, man var ju dyngsur. Liksom hela tiden. Och sen kom under tävlingen när vi krossade gränsen typ så man kom in till södra Australien så blev det plötsligt typ 12 grader på kvällen. Då frös man ju mm. nästan ihjäl kändes det som. Ja på, på var det kallt. Och vi bodde ju faktiskt i södra Australien i Adelaide i två veckor gjorde vi och det gjorde vi för att kunna färdigställa bilen framför allt. Men även för att vi skulle kunna köra hela sträckan upp till norra Australien och reka vägen. Eh, ta viktiga positioner där man kan stanna och ladda. Eh, se vart det är mycket skog som man behöver tänka på och hålla, hålla till vänster kanske. Färister, det fanns det ju väldigt många. Jag tror det var hundra stycken någonting under hela vägen ja. och det frästar ju på väldigt mycket när man kommer och kör. Ja. Särskilt i vissa hastigheter. Så det, det ja. provar vi faktiskt ut innan. Vilken hastighet som blev mest skonsam. <laughs> Ni tänker på allt. Jag läste på nätet att ni körde nästan 3000 km på fem dagar och hade en hastighet mellan 60 till 70 km i timmen. Det är riktigt imponerande. Men hur gör ni nästa gång ni ska tävla? Ska den här bilen användas igen? Nej, det är en helt ny bil nästa gång. också. Så Vi håller på att rekrytera nya laget nu så det kommer komma ja, ett gäng studenter som inte kan super mycket om att tävla med solcellsdrivna bilar. Får de ta det vi har lärt oss och de lärdomarna vi vidare och så får de köra med det. Och tanken är att de ska liksom flytta projektet ännu längre. Tänker, det finns så mycket att göra och så det är bara liksom en fråga om vad man som projektingenjör eller som delmedlem vill liksom fokusera på. Pojkar, det var jätteroligt att få se det här. Ja. Bra jobbat! Kul att du kom hit. Ja, superroligt! Nu ska jag på Speed Weekend och då hörde jag att ni ska också. Så att... ja, ja, ja. ja Exakt! Ja, ja, det finns vi... Vi då syns vi där. Ja. Ja, det gör vi.